Välkommen till min studio. Idag ska vi göra norrsken. Norrsken är ju väldigt speciellt. Jag är ju född upp i Umeå och har sett mycket norrsken. Jag har till och med stått under ett norrsken, precis under, och sett hur det exploderar utåt sidan. Så det är väldigt häftigt. Men jag tittar lite på internet nu på lite bilder på norrsken och jag hittade ingen som jag riktigt kände att det här var som jag upplevde norrsken när jag var ung och såg dem där. Men man kan ju pyssla ihop lite olika bilder och kan få någonting som ser ut som ett norrsken. Det som vi framförallt kommer att göra med dagens norrsken, det är att låta akvarellfärgen göra jobbet. Vi ska inte sitta och pilla och kopiera ett foto. Ni som har sett mina filmer förut vet att jag gillar inte att sitta och pilla, utan det ska som låta akvarellen ska göra grejer, det ska rinna och så får man fram en väldigt levande bild på så sätt. Så vi tar väl helt enkelt fram ett papper och börjar så smått. Ja, då har vi här min palett och de färger jag kommer att använda idag kommer nog vara den här gula jag har, den lite citrongul, en gul jag inte använder så ofta. Jag brukar använda Indian Yellow där, men bara för den här övningen så behöver man en gul som är lite mer ren och inte så orange. Den kommer jag använda. Jag kommer använda den här Red Violet jag har här, Brilliant Red Violet som är där, och jag har även ultramarinblått förstås. Och sen kommer jag använda den här turkosgröna jag har där. Jag tror de här kommer att fungera bra för det här norrskenet då. Det vi ska göra nu, jag fuktar pappret lite grann här. Inte så mycket. Mest för att slippa få såna här vita blobbar, det vill jag inte ha i det här tillfället. Och de penslar jag använder, då är det en washer. Här har jag en lite större och så har jag en liten Perla och White här, en liten finare spets. Så borde funka med de där två. Och det jag gör nu är att jag först då tar och blöter vatten. Fuktar ner lite grann. Jag lämnar lite grann. Nu är det ju fuktigt överallt, men jag lägger lite mer fukt på vissa ställen så här. Så det blir lite randigt så här. Det ska ju rinna ner lite. Jag kör över hela här. Så. Sen tar jag då och lägger på den här gula här uppe. Alltså jag lutar pappret lite grann så att det rinner lite grann. Jag tar lite av den här turkosgröna där. Låter det rinna ner här. Jag kör lite båda två ibland här. Ibland tar jag bara vatten på vissa ställen. Så jag får lite, jag ska luta den ännu mer faktiskt den här. Så att den får lite blandad här nu. När jag kommer ut på sidan, jag tänkte att ta lite mer ultramarinblått i den här där på sidan när den är inne där borta. Jag tar lite av den här, vi provar alla färger. Den här tar vi lite lila där borta. Jag får fortsätta här med lite, nu var det lite smutsigt där. Sen när det börjar lila och gult så blir det inte så rent, så renar jag penseln emellan där. Det får inte bli smutsigt det vi gör idag. Vi tar lite mer av den här turkosgröna. Låter det rinna. Och här tar vi lite cerulean ska vi ta på den här sidan. Så vi får lite, det gäller att variera sig när man målar av akvarell. Det får inte bli lika överallt här. Jag tar och hjälper till lite här så att den här rinner ner. Det gäller att få lite olika nu ränder där. Helst ska jag vilja ha de här riktigt vågräta, men här kommer jag ändå mörka ner sen ännu mer. Vi målar ändå ut i kanten också. Sluta inte måla bara för att ni kommer en bit från kanten för ni är rädda att det ska lite osäkert vad vi ska göra, utan måla ändå ut. Upp till spets så stor då, eller det ska vi ju inte ha någonting. Så fyller i här så det rinner ända vägen ner. Jag får nog fylla i lite, hjälpa till lite till här nu också. Ta ännu mer gult på vissa ställen där jag har redan gult så här. Så, och så tar vi lite av den här gröna och lägger i. Vi får lite damning här. Ja, jag tror det faktiskt kan funka. Ta lite mer. Det kommer mörka ner mer här på sidan här, men sådär. Så där kan vi se. Nu vill jag ljusa upp lite
Den här, som ni kanske upptäcker nu, så är den här, jag målar ju faktiskt upp och ner nu. Glömde jag kanske säga. Det spelar ingen roll om ni hade vetat det eller inte. Men jag vill att det ska rinna så här, där kommer man ner. Och om ni tittar på bilden så ser ni att det är väldigt ljus längst ner i den här. Så jag tar och den här och spolar lite ljus på de här ställena så att det får lite ljusare parti här. Där. Där kan man en bra början. Torka bort lite vatten här nere. Här får man så lite vita fläckar. Fast jag har fuktat pappret. Då kan man ju faktiskt dutta i dem lite grann. Nästan för skarpa de där. Det är fina att du har lite vitt sådär. Men det får återigen ta lite papper där nere. Där nere. Så, nu ska den där få torka. Nu har den där torkat. Och vi kan ju tjuvkika på ungefär hur det tänkte att bli. Det här har vi då norrskenet som kör sina draperier ner så här. Och här kommer det bli en mörk skog upp mot det här då, så att vi får ett ljus. Men vi måste jobba vidare med det här. Vi ska lägga på en lite mörkare färg. Lite mörka ner på vissa ställen. Och då kommer det in med den här lila färgen. Jag ska se hur det går med den. Den här röd violet som jag har där. Jag tar, den är lite kraftig som den är, så jag blandar med ultramarinblått. Lite olika hela tiden. Och jag vill ha väldigt mörkt här. Och vill man ha mörkt, då finns det bara en sak att göra. Det är inte ta så mycket vatten. Här kan vi så här mörkt. Riktigt mörkt. Jag tar och lägger upp den här så här. Jag tar ännu kraftigare. Nu kan jag tycka att vi målar överallt efter, men vi ska faktiskt vi ska faktiskt gå på med den här sprayen igen här. Så vi får lite, så det rinner lite ner så vi får fram de här draperierna. Ja, kör lite här också. Den här var väldigt ljus och fin, sen kan vi faktiskt låta vara där. Det är mycket, man får inte jobba för länge med det här, och det jobbar för mycket på det. Vi kör lite hitåt också. Här ska vi ta lite mer, ta lite cerulean ska vi ta i den här borta på den här sidan, lite mer åt den här färgen. Det inte blir lika över hela. Jag lägger den där. Vi kan ta lite lila också. De går faktiskt att blanda med varandra där. Ta lite vatten på där också. Det gäller att luta pappret riktigt mycket. Så jag försöker nästan så jag inte ser någonting när jag lutar så mycket. Här vill jag ha mörkt på hörnen igen. Det är mycket pigment. Oops. Ja. Oj, det kan det här lite grann. Tycker jag faktiskt att det är lite bra draperier av det här då. Jag vill ha haft lite mer, något litet ljust draperi här också. Så. Den här ska vara lite skarp kan jag tycka. Ja, riktigt clean när man pressar till för att få fram det där lite där. Ja, då får vi torka vatten, det rinner hela tiden här. Jag vill fortfarande ännu mörkare på sidorna, så vi tar ännu mer av den här blå lila här. Medan det fortfarande är fuktigt lägger jag i lite kraftigare den. Vi vill faktiskt kunna gå med den in här lite grann också. Och här körde jag lite en annan liten cerulean på den sidan. Då fick lite olika.
funkar. Där har jag lite skarpa. För att undvika att få skarpa gränser nu. Jag vet inte. Här ska vi ändå måla skog över det där sen. Så att lägger ner den lite grann. För det behöver inte rinna så mycket mer här. Ja, och ni ser det rinner bort. Jag får fylla på med lite kraftigare pigment igen i hörnen här. Lite här också. Och lite här också. Lite kraftigare. Det är bra om man får en liten... Det här helst skulle det vara en... Från det ljusa ska det övergå till det här mörka på sidan här. Så att, och ni kan till och med ta nästan lite svart i om ni törs. Var försiktig med den för det blir lätt smutsigt. Ja, på det mörkaste stället kan man ta lite natural tint faktiskt och lägga i sig. Det här småduttarna, det är pappret som löses upp konstigt nog. Nej, det är mitt fel. Det är mitt papper som jag torkar med. Men de försvinner sen. Det gör de. Nu ska den här behöva torka igen. Här har vi nu den torra bilden och de här små duttarna från hushållspappret. De försvinner när det torkar. Nu kan vi vända den här och se hur det kommer att se ut som norrsken då. Ja, det lyser lite här och där. Men det kommer att bli ännu kraftigare när vi får dit de här träden och skogen. Och här hade man ju helst velat göra träd med snö på så att säga. Men det är väldigt svårt att göra. Och vi kommer att göra alltså det här är lite tidigare på vintern. Det har inte kommit så mycket snö i träden så vi kommer att göra lite kala tallar, granar istället där. Så jag gör en liten skog här och då gör vi den i faktiskt cerulean och svart kan vi ta. Tint kan vi ta. Mycket kraftigt pigment ska vi kan också ta burnt sienna och ultramarinblått. Då får vi också med lite mörk färg. Den bryter lite mot det här som är här uppe och det kan vara bra, de förstärker varandra. Här vill jag nu ha här vill jag göra en varierad skog. Och det här är ju inte så, det är svårt. Den får inte bli likadan någonstans. Jag tänkte att jag ska kunna gå ner lite träd så här. Det varieras hela tiden här så att man får någonting som kanske blir ett träd lite längre. Här kanske en liten ljus fläck kvar på vissa. Det kan till och med ljusna till lite där och så kommer då en mörkare kant här. Så får man lite djup i hela då. Nu tar vi riktigt kraftigt med pigment. Så här har ni om det är svårt för det här så kan ni ta en mindre pensel. För det är svårt kanske att fylla upp den stora penseln. Här fick man lite ljus. Du ser att det lyser bakifrån där på något sätt. Vi kan ta en lite blåare färg när vi kommer här då. Här ska vi ha lite längre träd. Faktiskt det sticker upp lite sådär. En liten sönderskjuten skog här. Sådana träd. Det ser inte ut som granar där va? Vi får göra lite grenar på dem så lite sill. Så det hjälper till så att den som tittar tycker att det ser ut som granar. Också göra det här och variera sig lite grann när man gör de här granarna så att de inte blir lika. Här har vi något sådana här olika granar. Det här behövs en gran här också som lite i samma stil som den där här. Så. Fortsätter vi uppåt här med jag tänkte jag skulle ta lite ljusare skog på den. Kanske mer belyst den här jag tänkte. Så här granar. Inte lika mörk som den där borta. Sådär. Så tar vi lite krafter här också. Gör den lite blåare blir den här då. Så ännu, de är riktigt skårsvart här nere då.
behöver också lite hjälp för att bli grana lite mer. Det kan man ju vara lite, stoppa in en liten färg också i dem ibland. De varierar sig lite grann, ta lite blåare ut på vissa ställen här. Lite brunt tror jag där också. Så. Ja, här kommer vi ner. Det ska vara kul för lite oskärpa här också. Jag tar och gör en liten. Jag kan få fram lite längst här nere. Det skulle vara kul om det var lite oskärpa. Då får man ju fram genom att ta lite, lösa upp med lite vatten så där också. Man kan också ta bombsprutan och tvätta lite sådär. Här ska jag också vilja lite oskärpa. Ja. Här också ska det vara lite oskärpa. Ja. Så, och så fortsätter vi ner. Och jag ska vi ta för färg här, vi tar lite blått. Ska vi ta lite alizarin här också, lite rött. Det är lite kul. Nu ser att det rinner från det här vattnet här lite, och då får man, ofta får man måla hela ytan igen då. Det som kan behövas nu då, för att få en riktig vintermotiv på det här, så kan man ta lite vitt och göra lite stjärnstänk. Ta lite vitt på min palett här. Och lite vatten i den också. Jag vill blanda rätt så tjock vit färg här. Ja, det ska vara. Blir den för tjock så blir det så tunna stjärnor. Lite tjock. Samtidigt blir den för lös så blir det för tunna stjärnor. När den är för tjock så lämnar inte penseln. Men vi provar så här. Jag tar penseln och så slår jag så här. Så får jag lite stjärnstänk på sidan. Just i den mörka partiet kan man fint göra. Någon enstaka stjärna där också. Så, då ser ni att det spiller lite där också. Men det är inte hela världen. Då tar man lite svart och gnider ut dem där. Stor skillnad mellan ljust och mörkt. Ni kommer att se att nästan vitt här på pappret på vissa ställen. Och det övergår långsamt till de här draperierna. Och tonas över till nästan svart ute i hörnen där då. Och då skapas det här ljuset då. Och det gäller ju att inte göra lika över hela här då, att man får bli samma färg överallt. Utan ni ser att jag har gjort lite mer gult på vissa ställen, lite mer turkosgrönt på andra ställen, lite mer blått på andra ställen. Och på den här sidan så går jag över lite mer i lila. Lila faktiskt. Och ni kan ju inte blanda lila och gult bredvid varandra, för de tar ut varandra, så det blir ju bara smuts och grått. Så att det gäller att ha lite avstånd mellan dem. Så lila där. Och den övergår i ultramarinblått och sen väldigt mörkblått där. På den här sidan så valde jag cerulean blå istället. Så det blir lite olika. Så att säga. Och i och med att olika färger förstärker varandra. Och sen gjorde jag, när det där hade torkat, så gick jag på och la en silhuett av en granskog här. Och varierade mig lite grann när jag gör träd. Man får inte göra lika träd hela tiden. Så att ni ser att ett träd är lite smalt, ett annat lite tjockare, ett annat lite längre. Här gör jag till och med så att det blir lite oskärpa här, det blir lite suddigt. Det gör att de glider ihop på ett annat sätt. Fint med träden som går in i över himlen här då, så att det blir en silhuett. Här är lite andra träd, jag har grupperat dem lite olika. 3 grupper där, 1 träd där, här är 4 grupper. Det gäller att varieras hela tiden. Här är lite kortare träd. Här är en björk. Och här är en julgran, ser ut som en sån där också. Och sen la jag lite, var inte kolsvart hela vägen här, så att den här är lite ljusare. Och sen la jag på en ännu mörkare hitanför där, så att det blir lite liv i den här silhuetten här också, så det inte bara kolsvart hela tiden. Sen tog jag lite vitt. Och den vita jag använde här var en titanvit som jag spädde ut med lite vatten, så den blev ungefär som grädde på penseln där, och så duttade jag lite grann där bara på hörnen där det var så mörka, så jag fick lite stjärnor. Så det här är ett kul grej att låta akvarellen göra mycket av jobbet när man målar.
Så kan det bli, ett norrsken.